Vi ska inleda den här övningslektionen med att titta på programmet iTunes. Och det är ett program som man måste använda sig av om man vill föra över dokument eller media till en iPad ifrån datorn. Eller tvärtom. Här ser vi programmet iTunes och det går ju att ladda ner ifrån apple.com och det är en gratis programvara. Det kan se lite olika ut när man öppnar iTunes. Bland annat den här menyraden kanske inte syns. Och då trycker man Ctrl-B. I det här fallet så försvann den ju, men trycker jag Ctrl-B en gång till så kommer den fram. Det som kan vara bra att göra för att snabba upp processen med att föra över om det är enstaka dokument eller mediafiler man vill föra över, det är att man går in under redigera och inställningar. Och här under fliken enheter kontrollerar att man har just det här alternativet i bockat, att förhindra iPaden eller iPhonen att synkronisera automatiskt. Det som sker annars om man inte har den här i bockat är att den synkroniserar hela iPaden till en säkerhetsmapp i datorn. Och det där lite beroende på hur mycket man har i iPaden kan ta rätt lång tid. Men som sagt, det är då enskilda dokument man ska föra över eller mediafiler, så är det bra att ha den ibockad. Om man nu har anslutit sin iPad till datorn via den här USB-kabeln så ser man sin enhet här. I det här fallet heter den Kultur-EVS iPad. Markerar jag den här. Går upp här i fliken sammanfattning. Och får då fram den enheten som jag har anslutit. Och får en sammanfattning över kapaciteten och hur mycket som återstår. Om jag klickar på fliken program här. Så får jag ju då fram de bilderna då, och de hemskärmarna som jag har på iPaden. Om jag scrollar ner här så kommer jag till något som heter fildelning. Och under fildelning ligger de programmen där jag har möjlighet att föra över ifrån datorn och in i appen. Och det är ju de här programmen, till exempelvis så skulle jag ju kunna föra över en talbok till Legimus-appen. Och det gör jag genom att klicka på lägg till här. Och sen har jag då möjlighet att leta upp var jag har den här talboken. Nu har jag inte någon talbok så att jag tar avbryt. Men skulle jag ha en så skulle jag bara markera filen och sen klicka på öppna. Jag tar avbryt där istället. Men som sagt, det är då viktigt att man för över rätt dokumenttyp eller mediatyp till den appen, vad appen klarar av. Exempelvis i Bluefire Reader som är en e-bokläsare så ska det ju vara av typen PDF eller EPUB-formatet. Andra dokument klarar ju inte den här appen av. Vi växlar snabbt här över till iPaden och så ska vi göra en liten guidning bland övriga hjälpmedelsappar. Det första vi ska titta på är vad man kan säga bild till text och tal. Och det är vad man brukar kalla ett OCR-program.
Inte ovanligt att man har det ihop med en scanner och ett OCR-program i datorn. Istället för att använda en dator ansluten till scanner så använder man i den här appen iPadens egen kamera som en scanner och tar en bild. Och sedan via appen omvandlar man detta till redigerbar text som då går att få uppläst. Appen jag tänkte vi skulle titta på heter Perfect OCR. Ser ut så här. Den är en iPhone-app. Så när ni söker på denna appen så är det viktigt att ni väljer den fliken iPhone-appar. Om jag inte minns helt fel så kostar den här appen 20 kronor. Här kan man då välja att antingen ta en bild ifrån med hjälp av kameran. Man kan också välja det alternativet som är att rekommendera, och det är att man tar en säker scanning. Alltså man tar tre bilder av samma dokument för att få en säkrare bild. Och man kan också välja att hämta ifrån fotoalbumet. Jag väljer det här säkra. Får då lite tips på hur jag ska bete mig. Och har då ett dokument framför mig här som är en broschyr från Lärcentrum i Malmö. Och så tar jag tre bilder. Och får då fram resultatet här sedan. Där jag kan göra justeringar. Genom att dra i de här röda prickarna. När jag är nöjd så klickar jag på Done där. Får då fram resultatet här. Kan justera ljusstyrkan genom den här lilla färgpaletten här. Jag tror att det där skulle nog kunna vara okej för OCR. Så jag klickar på nästa. Och får då fram det resultatet här och väljer att OCR den här bilden. Och då jobbar den här som ni ser. Och resultatet här är ju långt ifrån 100%igt. Och det ska ärligt sägas att kring de här apparna att själva OCR-funktionen är ganska bra, men alltså det som brister är tyvärr kamerorna i både iPhone och iPad. De har inte tillräcklig kvalitet. Det är, man får trixa en hel del för att få till en bra bild. Att rekommendera är att antingen att man använder en vanlig kamera med bättre kvalitet, eller att man kan skanna in ett dokument som en bild, vilket det blir om man inte har ett OCR-program utan bara skannar vanligt, så blir det en bild. Men då kan man använda att lägga in den bilden i iPaden och sedan använda det här OCR-programmet för att få en bra resultat. Skulle jag nu inte vara nöjd med resultatet utan vill göra ett nytt försök att OCR-a det, så kan jag välja att OCR-a programmet igen och se om resultatet blir bättre. Eller så kan jag skanna en ny sida och lägga till det här dokumentet. Jag kan också välja att redigera dokumentet och göra egna rättningar av det som har blivit felaktigt. Eller så kan jag välja att markera allt och sedan få det uppläst via speaker. Och det är ju den här inbyggda talsyntesen då. Eller
Kasas kan du googla det mesta, och det till. Vill du få feedback på skolan vet ett hjälp att formulera jobban så kan som ingen kan tacka nej till eller skaminbilda till din Facebook-prov. Ser användarprogrammet hjälper dig med stavning och språk eller skipa hjälp. Lite hög hastighet på det här talet kanske. Jag har också möjlighet att skicka detta vidare, det här resultatet. Jag kan mejla det. Då kan jag välja om det är en textfil eller pdf-fil. Jag kan skicka det till klippbordet, alltså att jag kan klistra in det i en annan app. Eller så har jag också möjlighet att öppna det, lite beroende på om jag ska ha det i en textapp eller en pdf-app, alltså en app som klarar pdf. Och här är de apparna som då klarar pdf. Och som sagt, om jag nu inte tycker om den inbyggda talsyntesen så skulle jag ju då kunna öppna det här dokumentet i Voice Dream Reader och få en mycket trevligare röst att läsa upp det här dokumentet. Vi går vidare i det här med appar. Och då finns det en app som istället för text till tal gör tvärtom, alltså tal till text. Den heter Dragon Dictation. Det här programmet har funnits som dataprogram väldigt länge. Och det första man gör när man startar appen här, så kan man då välja att diktera genom att klicka på den här röda inspelningsknappen. Hej, nu ska jag testa om Dragon Dictation. Ja, som ni märkte här så ville inte det filminspelningsprogrammet som jag använder mig av vara med just vid dikteringen. Men här ser ni i alla fall resultatet av det jag läste in. Och man kan ju säga generellt i det här programmet eller i den här appen att ju mer man använder appen desto bättre blir det. Och naturligtvis om man använder sig av en extern mikrofon blir det ju än bättre. Men viktigt är att tänka på att man talar så nära den inbyggda mikrofonen som möjligt. Om jag nu skulle stöta på något fel i det här så kan jag också redigera det. Om jag klickar här upp också och får fram de här valen att markera allt, så kan jag sedan få det uppläst precis som i den föregående appen. Hej, nu ska jag testa om Dragon Dictation. Är jag nöjd med det jag har dikterat så kan jag också då skicka det till olika saker, och här under hittar ni också inställningar, det ni kan göra, och det är ju viktigt att man ställer in rätt språk och så vidare. Vi hoppar snabbt vidare till nästa app som är då en skrivträningsprogram, mest avsett för barn. En väldigt enkel app egentligen här där jag kan skriva in. När jag är nöjd med detta så kan jag, precis som i föregående app, skicka iväg detta via olika appar. Knappen längst ut här är ju inställningar. Längst upp till vänster här så kan jag hämta upp de dokumenten jag har sparat eller skrivit. Och med plustecknet där så kan jag göra en ny.
dokument. Vi går tillbaka till hemskärmen här. Och tittar på ytterligare en app som är Svenska Akademins ordlista. Och den här appen har också gjorts i samarbete med ett företag som har tagit fram rättstavningsprogram både på svenska och engelska, speciellt utvecklat för dyslektiker. Och ni som känner till Stava Rex och Spellright kommer att känna igen er lite. Det är naturligtvis inte lika välutvecklat som de här datorprogrammen, men ändå en viss hjälp när man skriver i den här ordlistan. Vi gör en sökning här. Jag tänkte skriva lite fel på spaghetti. Då ser vi att jag inte får några resultat, men att jag får en fråga om jag menade spaghetti. Och då kan jag få fram det sökresultatet där. Gör ett nytt försök här. Ja, inget resultat på detta heller, men ett bra förslag på skärmen. Som sagt, långt ifrån 100%, men ändå en stor hjälp för bland annat dyslektiker. Vi går ut till hemskärmen igen. Och som hastigast tänkte jag visa en app som heter Press Reader. Och det är ju den här Press Display. Många bibliotek har ju avtal med det här företaget. Och där kan man då läsa dagstidningar. Det som är det fina med den här appen Press Reader, det är ju att man kan lyssna på tidningen också. Så om jag klickar på Metro här och sedan klickar på den här piltangenten där, så får jag då ett val att lyssna på tidningen. Sträck kilosrekord. Det blev 88 kilo då Göte fick kramp i låret med världsrekordare likväl. Jag lyfter utan tvekan 90 kilo på fredag då jag fått låret omplåstrat, konstaterar. Den här appen kan ju vara väldigt bra att ha i en iPad som man kanske lånar ut på biblioteket. Även om du inte låntagaren lånar hem iPaden, men att man kan låna ut den på biblioteket. Det var lite kort men kanske ändå långt om olika hjälpmedelsappar. Och i nästa vecka kommer det handla om Legimus och talböcker.